med en dokumentärfilm om min gamla gymnasieklass. Jag åker runt och intervjuar då alla i den gamla klassen. Jag ser vad det har blivit av dem, hur de lever och vad som har hänt med deras drömmar. Fast just nu ligger arbetet nere. Jag har svårt att klippa och jag har tappat inspirationen. Mina gamla klasskompisar har ju visat sig vara ganska så jobbiga. Uppfattade du mig som en nörd i skolan? No. Eller inte nörd, du var mer än mest, tror jag. 700 kronor, det är inte mycket. Nu är det lite väl snål. Allt är politik. Sen var ju det där med Amelie, min förra flickvän, som berättade att hon hade blivit med barn. Och det fick ju verkligen mig att tappa sugen. En dag om året så har jag och min pappa vår dag, kan man säga. Bara jag och min far umgås. Gasa på lite nu. Det är meningen att vi ska hitta på någonting, men egentligen så gör vi bara samma sak. Och det är att vi går på, först på ett kondis. Titta, där kommer en boxerbåt som knuffar någonting. Ja. De brukar väl dra annars. Och sen så går vi på trav. Nej. Du verkar lite tyst sådär. Ja, jag har lite att tänka på. Tänker du på hästarna eller? Nej, det spelar ingen roll. Gör det inte? Ja, Olle har ju alltid varit som vår egen son. Ja, kanske lite mer än vår egen son. Och då särskilt för Karin, som har gett honom mycket kärlek. Och vi hoppas verkligen att han också känner det så, har känt det så och känner det så. Att han verkligen är vår egen son. Jag kan bara säga så här. Jag tycker att den här filmen för dig, den kanske, det känns som att du är lite... Ja, den kanske inte är så viktig. Du blir lite introvert och tänker lite väl mycket på det här. Det finns ju en verklighet utanför också. Ser jag trött ut? Ser jag lite sliten ut? Ja, inte så farligt lite grann kanske. Mm. Senaste 3 dygnen kanske jag sovit 3 timmar. Mm. Jag har fått ett brev i min brevlåda att min hyresrätt ska bli en bostadsrätt. Du säger jag kommer att bli en del. Åka in på en jävla kälke. I det kapitalistiska samhället. Mitt i natten, öppnas dörren. Kommer in en granne. Tjena! Ja, vi skulle bara hålla att allt är bra. Du hyr ju här av oss. Vi äger huset. Men vad menar du? Kommer det komma in människor i din lägenhet? Om jag så att säga, säger att nej, jag tycker att alla är lika värda, jag ska få min hyresrätt. Då kommer de andra att köpa loss hela huset, så kommer de så att säga kunna komma in i min lägenhet när de vill. De kommer kunna lyxrenovera, de kommer kunna höja hyrorna. Hyra kan jag göra 2 gånger om dagen.
Ibland såg jag henne efter skolan när jag var på väg hem. Hon stod och väntade på bussen. Hon bodde på Kungsholmen. Jag vet att hon och Mitte brukade fika på Tellins på Sankt Eriksgatan. En gång såg jag henne på NK. Men jag hälsade inte. Tittade bara bort och gick vidare. Först och främst vill jag bara säga att den här grejen som du ska göra den här filmen verkar ju skitrolig. Både Steven och jag har sagt att det här kommer bli en jäkla kul grej. Alltså. Ja, jättebra. Men sen är det så tyvärr att det finns en verklighet för oss på skivbolaget. Och det är att om vi släpper en platta så vill vi ha så mycket media som möjligt då. Och om Steven till exempel syns för mycket mellan skivsläppen så är de trötta på sig när vi kommer att säga att det är dags för Steven igen. Och i ditt fall då så hamnar den här grejen precis mitt emellan. Och det är lite trist, det är ju så. Men jag får ta på mig det som manager, att vara lite the bad guy, men det är så vi jobbar liksom. Den här filmen är ju en ganska så liten film. Det är ju inte världens största produktion och det handlar ju om vår gamla skolklass, inte bara om Steven direkt. Nej, alltså det kommer säkert bli skitroligt, men det är inte heller en sån här grej som vi brukar hänga på när vi väl ska vara med. Snarare ser vi tvärtom att det är sånt här som vi brukar tacka nej till annars också. Men du kanske kan använda de här bilderna som du fick, om du kan använda det på något sätt i filmen. Jag vet inte. Har du plattan? Nej, det har jag inte. Nej, det kan du ju använda också. Lägga på någonting. Någon låt kanske i bakgrunden. Hej, det är Olen. Hej, det är Amelie. Hej. Hej, hur är det? Jo då, det är bra. Ja, bra. Hur går det på jobbet då? Jo då, det går ju. Jag jobbar på. Ja. Mycket att göra. Ja, det är bra. Mycket order. Ja. Den här filmningen där, går med den? Jo då. Jag filmar så ofta jag kan och klipper och grejer. Ja, vad kul. Du, jag tänkte be dig om en sak. Jaha. Och jag frågar dig för att du är min närmsta vän och jag vet att du kommer bli jätteglad. Och det är någonting jätteviktigt och stort för mig och jag vet att du kommer tycka det med. Så därför tänkte jag höra om du vill bli gudfar åt mitt barn. Jag tror nog inte det. Vous avez lu l'histoire de Jesse James ?
cul quand tu es mort. Ça vous a plu, hein? Vous en demandez encore. Du var helt jävla galen som tror att jag kan bli gudfader till barnet du ska ha med Niklas. Du måste ju ha vetat att jag alltid har tyckt om dig. Ja, du är den okänsligaste människan jag någonsin träffat på i hela mitt liv. När vi träffas så sitter du och berättar om intima saker mellan dig och Niklas och jag hjälper dig jämt och bär grejer och ställer upp alltid. Men nu... Slut. Miljöpartiet hotar nu att stoppa regeringens planer på billigare tandvård för pensionärer. I regeringsförklaringen lovade statsminister Göran Persson ett särskilt högkostnadsskydd för alla över 65 år. Partiet anser att satsningen på tandvården bör komma alla patienter till del, inte bara pensionärerna. Vi kan mingla runt ungefär en timme innan vi sätter oss ner så alla hinner komma och sådär. Det blir jättebra. Precis, och efter vi kan fortsätta i rumcellen. Och efter maten, när alla har ätit, det vore trevligt att man kan servera kaffe och väck kanske. Ja, kaffe och väck, men du är, ska vi servera efterrätt först, okej? Okay. Jag tycker att, ja precis, det ska vara tre rätters meny och vi kör nummer ett till förrätt med löjromen och sen så har vi... En grillad pingelmusmörk, nej. Men jag tycker också att det är skönt att du verkar ha läget under kontroll och jag känner mig lugn. Och Olle, jag ska ju precis göra... Hej, kommer han? Hej Olle. Bra, Michel. Vi har faktiskt precis gått igenom allting och bestämt dricka till förrätten, vittvin till förrätten, ett torrt. Och till varmrätten så blir det rödvin. Så då är det egentligen ingenting som mer som saknas, eller? Jag tycker inte vi ska vara här helt enkelt. Det blir alldeles för dyrt och det här är ju egentligen mitt projekt från början och har att göra med min film och känns... Det är skämt att vi ska vara här. Det känns... om vi ska göra det här festen här så kan inte alla gå helt enkelt. Så... Jag tror att... Jag tackar nej helt enkelt. Je n'ai besoin de personne en Harley Davidson. Je ne reconnais plus personne en Harley Davidson. Je quitte la terre, j'irai peut-être au paradis, mais dans un train d'enfer. Je n'ai besoin de personne en Harley Davidson. Je ne reconnais plus personne en Harley Davidson.
quel était mon destin. Je tiens bien moins à la vie qu'à mon terri blanche. Jag börjar jobba igen med den här filmen. Och jag har hittat ett nytt upplägg på hur jag ska göra. Och med en helt ny infallsvinkel. Det här känns viktigt, det jag ska berätta. Tjena Olle, läget? Ja, jättebra. Härligt. Ska upp och lämna lite pommes frites. Upp en korvkiosk i Upplands Väsby. Så det var jag och en till kille håller på med nu. Men sen så håller jag på med lite andra grejer också. Importerar lite viner och säljer rätt snygga jackor också. Du kan titta här bak. Jag har några schyssta jackor som hänger där. Det är italienska märkesjackor. Jag har kommit över billigt. Lägger på 5-5,5 tusen på NK. Så det passar dig perfekt en sån där. Aha. Je n'ai besoin de personne en Harley Davidson. Je ne reconnais plus personne en Harley Davidson. Hur många tumbrullar gick det igår ungefär, vet du det? Ja, säljer ungefär 20 om dagen. 20. Och här ligger det 40-50 bröd och blir gammalt. Mm. In med dem i kylen. Och ta det gamla brödet först alltid. Mår du? Mm. Och det här får ni snygga till lite sen också. Gör fina lappar och sånt där uppe, va? Det är lite ordning och reda. Ser du dig själv som en affärsman? Jag är en affärsman. Det är det jag gör. Abbe, vad sa jag till dig igår? Om glödlampan, kommer du ihåg det? Glödlampan på muggen här inne. Åh, shit, jag glömde fixa det. Du får byta den sen idag. Men ska jag göra det nu då på en gång? Gör det på en gång. Du vet var stegen står någonstans. Jag känner inte Poppe så väl. Men en gång så sålde han en klocka till mig. Den såg ju schysst ut, men efter en månad så slutade den att funka. När jag bad då om att få pengarna tillbaka så sa han till mig att han själv hade köpt klockan av en kompis. Och den var trasig redan då och han fick inte pengarna tillbaka. Så varför ska jag då få pengarna tillbaka? Hur definierar du en bra chef? Du är ju trots allt någon slags personalchef här. Jag är chef här. Ja. Inte någon slags, jag är chef här. Ja, det är ju piska och morot som gäller. Man måste vara lite hård ena sekunden, men även ge uppskattning för till folk när de gör något bra, va? Okej. Okay. Du klarar de där korvarna snart än. Du kan göra flera saker samtidigt. Du kan ju låta dem där ligga där. Så under tiden kan du skära upp mer sallad och sånt till exempel, va? Mm. Ni ska ha bra simultanförmåga, sägs det ni tjejer. Du klarar av att göra flera saker samtidigt. Hur är det med dig annars, Abu? Tjänar du något? Ja, jag spelar fotboll. Fotboll. Lite basket också höll på med också, sa du, va? Ja, vad var det? Vilket är roligast? Basket. Det är bra. Måste hålla sig i form. Precis. Lite gym också. Det ser ut som du har fått, börjar få lite muskler. Känna. Ja, visst, det är bra. Jag försöker att, se till att personalen håller på med sport och sånt också, va? Det är viktigt att man inte bara jobbar, utan då håller de sig friska och bra också. Ringer de inte och sjukskriver sig på morgonen sen och så. Man blir en bra kille egentligen, va? Kan ni lämna det där en sekund? Jag vill prata med er i en rum här ett tag. Det gäller er båda två. Kom. Du kan vänta här, va? Ja.
säger det här. Varje dag kommer ni 4-5-6 minuter för sent. Jo. Alltså, klockan 9 när arbetstiden börjar, då ska ni vara omklädda och klara här, va? Fattar ni det? Jo. Därför att på ett år det blir massor med timmar. Det står där i blåsen. Olle, kom. Kom hit nu. Håll med i kameran, bra. Häng med. Vad är det för något? Jag ska visa något. Någonting stort. Ser du hörnet? Upp med kameran nu och så lägger du en skön närbild på det här hörnet. Zooma in det där nu, det där måste dokumenteras. Men nu har ni tittat något fel. Då tänkte jag att, vad är det mer i Filip? Liksom, håller du på att bli galen? Så jag börjar ju liksom tvivla på min... På min hälsa, alltså på mitt psyke nästan. För jag höll till slut på att bli riktigt vansinnig över att varje morgon känna en olust till att göra någonting annat än att ligga kvar i sängen. För ett par år sedan hade Filip lite problem. Han började må dåligt, både fysiskt och psykiskt. Jag ville bara ligga kvar i sängen. Jag vill inte gå upp, jag vill inte jobba. Men så blir det mögel. Sjuka mögelhus är det värsta som finns. Sätt dit de jäkla byggarna liksom. Anledningen till det här var att han bodde i ett mögelhus. Det du läser om i tidningar. Så han flyttade helt enkelt därifrån och ja, sa att han kände sig bättre efter det. Men nu har han tydligen börjat må lite dåligt igen. Och hela västvärlden är det här ett problem som breder ut sig något enormt. Vi får rapporter från flera länder i Europa om rika länder som tror att de så att säga har kommit långt i byggnationen, men nej. Filip verkar ju nästan vara lite besatt av det där med mögelhus. Fukten, och det är fukten vi måste hålla ifrån till att börja med. Men jag tyckte det var rätt kul, för det blir ju väldigt bra material för min film. Det är fuskbyggen rakt av. Och det finns, som jag säger, tusentals hus och hundratusentals personer bara i gärna försöka och prata med henne och hjälpa henne så mycket jag kunde som utomstående, för att som lärare har man ju sina begränsningar på det sättet, men ändå så var det en flicka som jag tyckte hemskt mycket om. Mitte har berättat för mig att Kristel hade en lärarinna på högstadiet som hon hade tytt sig till. Den här lärarinnan hade blivit som en slags extra mamma eller ja, vän, god vän till henne. Hennes föräldrar, de skildes när hon var 5 år och så att hon bodde då med sin mamma. Mm. Och mamman var väldigt dominant och krävande. Så att hon hade det lite jobbigt hemma på det sättet och så. För mamman, hon var ju... Hon, i och med äktenskapet sprack tidigt, så blev hon väldigt bitter mot män. Och hon talade hela tiden illa om pappan. Så att, och nästan såg till att Kristel inte träffade sin pappa. Ja, hon gjorde det i alla fall. Ja, jag tror att hon gjorde det någon enstaka gång. Men från mammas sida var det att... Att hon hade sån avsky liksom för honom, så att hon ville inte att Kristel skulle träffa honom. Så hon var också väldigt misstänksam på om Kristel hade kunnat tänka sig att ha pojkvän eller inte. Så hon var väldigt sådär misstänksam. Hon ville att Kristel skulle vara den perfekta dottern och uppföra sig exemplariskt, och hon inte uppförde sig, tyckte, om mamman tyckte så kunde hon använda ganska
hårda ord och fula ord och till och med såna här ord som slinka kunde det liksom hoppa ur. Och det drabbade ju Kristel också på det sättet att hon inte tyckte det var så skojigt med sin relation med mamman. Så att, men jag tyckte verkligen hemskt mycket om henne. I saw you walking only yesterday. When I ran to catch you, you disappeared and the street was gray. Jag heter Olle Kvarnsmyr och det var jag som ringde förut och sökte Kristel. Jag tänkte att jag skulle förklara lite närmare. Ja, Kristel bor inte här och jag vet inte var hon finns. Du är trots allt hennes mamma, du borde ju veta var hon finns. Och det var det fräckaste. Nu måste ni veta var. Vill du vara vänlig och snäppa dörren? Nu måste du berätta var hon finns, det är viktigt för mig. Hallå? Jag måste få veta. Jag har liksom fått som en ny slags insikt om människan. Det verkar som antingen människan är ond eller god. Och är man god så klarar man sig inte riktigt i den här världen. Kolla till exempel på Anna Svartling som vars bror dog och hon på något sätt har ramlat utanför och klarar sig inte. Det är det jag vill beskriva i den här filmen. Det onda och det goda på något sätt. Klippa några scener nu med den här nya vinklingen och jag tycker att det känns väldigt bra. Klass. 29 människor. Det är 14 år sedan. Var tog de vägen? Vad blev det av dem? Jag beslöt mig för att ta reda på det. Jag trodde att jag skulle möta en massa olika sorters människotyper. Men snart avtecknade sig ett mönster. Ju fler jag träffade i min gamla skolklass, desto mer tyckte jag att jag egentligen bara såg två sorters människor. Offer och förövare. Här är människorna jag mötte. Filip. Så nöjd med sig själv. Så säker på sin egen förträfflighet. Med alla sina prylar och egodelar. Lika viktiga för honom som livet själv. Lyxig bil, stor kåk, skryt och självgodhet. För honom var alla andra ointressanta. Sådana man knappt tittar åt. Jag och alla andra. Jag tror inte jag ångrar någonting speciellt som jag har gjort med dig. Det var inget mobbingoffer, men du kanske behövde ta för dig lite mer.
den som ligger. Trampa på de svaga. Har du stått och lutat på den här? Bara sopa med när du var. Jag såg min gamla klasskompis behandla sin personal som slavar. Poppe. Klockan 9 när arbetstiden börjar, då ska ni vara omklädda och klara här, va? Så att 9 uppställning, inte 9:15 hit och dit. Vad det står där i blåsen här. Piska och morot. Piskan såg jag. Men moroten var bara en bluff. Då håller de sig friska och bra också. Ringer de inte och sjukskriver sig på morgonen sen. Alltså. Elakhet och girighet var det som fanns i korvkiosken i Upplands Väsby. Det är ändå människor. Nej. Ja, visst är de människor, men samtidigt så är vissa onda. Ja, men ändå, det är helt sjuk vision du har gjort av de här människorna. Vad menar du? Man får ju någon slags vision att det är några psykopater det handlar om. Nej. Det är ju bara det onda du visar. Antingen så trampar man på andra för att komma sig upp. Eller så blir man någon slags offer längst ner på stegen. De som är över, de bryr sig inte dugg. De nästan pissar på de som är under. Jag tror att du är helt ute och cyklar med det här. Det är min vision av det hela i alla fall. Jag tror inte du kan visa det här för dem i klassen. Det tror inte jag. Gamla gymnasieskola hade som en gård som hade skänkts av en före detta elev. Den här gården låg väldigt vackert i Skärlinge, långt ut i skogen. Och dit så ordnades det resor för alla elever. Jag tror det var i slutet på trean så åkte vi dit på resa. Hela årklass. Och den sista kvällen på den här skolresan, eller vad man ska kalla det, så började jag och Kristel prata med varandra. Vi satt nere på bryggan och vi var helt ensamma. Alla andra, de var borta någonstans. Plötsligt så öppnade hon sig för mig. Det var på ett sätt som hon sa saker till mig som hon aldrig hade sagt till någon annan tidigare. Och jag sa också saker till henne som jag heller aldrig hade sagt till någon annan tidigare. Jag tror aldrig jag känt mig nära någon på det sättet förut. Satt där på bryggan och pratade tills det blev ljust. Thank you.
Skulle det någon gång inte stämma så finns ju prisgarantin, säger Palmqvist. Vi ska titta på några varor som finns hos både Elgiganten och i andra butiker. De priser som vi presenterar... Dagen efter så verkar det som hon undvek mig lite grann och inte ville prata med mig någon mer. Vi ska titta på hemelektronikbranschen. Och jag var inte så påstridig heller faktiskt. Sen så pratar vi egentligen aldrig mer med varandra. Efter ett par månader var ju plugget slut och på avslutningen var ju sista gången jag såg henne. Blivit precis som jag ville redan från början. Klassåterträffen ska vara i aulan på vårt gamla plugg. Och då ska alla få se filmen. Det jag tänkte då är att du ser till så att duken åker ner och så sätter jag igång videon. Okay. Och så det är där uppe du då kommer filma deras reaktioner ifrån, tänkte jag. Och så kommer alla sitta här då. Ja, det är ju schysst lokal i alla fall. Ja, det är det. Det ska bli spännande att se deras reaktion. Come on, come on.